Vi önskar er välkomna idag att fira högmässa på den 19:e söndagen efter trefaldighet. Och temat för den här gudstjänsten är trons kraft. Vi önskar er välkomna som är här och ni som följer oss via radio eller digital sändning. Vi följer tredje årgångens läsningar och de finns i psalmboken på sidan 1540 till 1542. Kollekten idag det är en stiftskollekt som går till Geijerskolan. Och den känns så behjärtansvärd så jag ska faktiskt läsa hela den skrivelsen som vi har fått ifrån skolan. Geijerskolan i Ransäter är en viktig utbildningsresurs för församlingarna i stiftet. På skolan finns kyrkomusikerutbildning, pastoralteologisk utbildning för kyrkomusiker. Dessutom ordnas kördagar, orgelspelarkurser samt fortbildning för kyrkomusiker och andra församlingsanställda. Skolan är inte minst en viktig rekryteringsbas för kyrkomusiker. Och Svenska kyrkan har idag en stor brist på kyrkomusiker. Det faktum att en kyrkomusikerutbildning finns i stiftet underlättar avsevärt församlingarnas möjligheter att rekrytera musiker till sina gudstjänster. Det är därför glädjande att vi i år har många studerande på kyrkomusikerutbildningen. Vi behöver ett starkt stöd från församlingarna i dagens kollekt. De kyrkliga yrkesutbildningarna innebär stora kostnader för skolan. Att utbilda en kantor kostar betydligt mer än vad skolan får statsbidrag för varje elev. Vi vädjar därför till stiftets församlingar om en generös gåva. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du höger hand och vänster axel som ett tecken till prästen, så får du en välsignelse. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Jag vill också påminna om att kollekten tas upp genom swishnumret som jag hoppas att ni har i era bänkar eller på programbladet. Eller också vid en korg vid utgången. Så ska jag berätta att vi idag får välkomna vår nya församlingsherde, Johan Husberg. Och han kommer att välkommas alldeles i början av gudstjänsten direkt efter ingångspreludiet. Det står inte rätt postludium på de programblad ni har fått, utan det heter ett preludium. Ur ett preludium i S-dur av Johann Sebastian Bach. Så är ni också välkomna att äta lunch tillsammans i församlingshuset efter gudstjänsten. Och när vi har ätit den så börjar nomineringsvalet till församlingsrådet. Därför är det viktigt att så många som möjligt kommer. Och man får anmäla sig både sig själv och någon annan till kandidat till församlingsrådet. Så ber vi. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så får vi lyssna till klockringningen. Thank you.
I vår församling har anförtrotts uppgiften att vara församlingsherde och biträdande kyrkoherde till Johan Husberg. Med de gåvor som Johan har ska han bidra till församlingens liv. Och Johan, här ibland oss så ska du fullgöra ditt uppdrag så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen. Må Gud ge dig den glädje och förtröstan som du behöver. Och vi vill stödja dig med böner och uppmuntran. Och låt oss bedja. Gud, vi tackar dig för vår nya församlingsherde. Tack för Johan. Styrk honom med din ande och låt honom växa i tron, hoppet och kärleken. Ge honom frimodighet att ta vara på de möjligheter som du ger honom, så han fullgör sina uppgifter med uthållighet och glädje. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Gud som skänker all nåd och som har kallat oss till sin eviga härlighet genom Kristus, han ska upprätta dig. Han ska stödja dig och han ska ge dig fasthet. Hans är makten i evighet. Amen. Och nu ska vi be församlingens representanter och arbetslag, kollegor, komma fram med sina bibelhälsningar och sina andra hälsningar. Varsågoda. Vi läser från Ambon. Eller vill du börja, Bengt? Jag vill på församlingsrådets vägnar hälsa vår nya församlingsherde Johan Husberg hjärtligt välkommen i vår församling. Johan, vi är glada över att du återbördas till fadershuset, det vill säga till domkyrkoförsamlingen. Du har ju nämligen en mycket lång tjänstgöring tidigare i vår församling. Du började som pastorsadjunkt i Herrhagskyrkan och Råtorpskyrkan redan år 2000. År 2002 till 2016 tjänstgjorde du som komminister i vår församling. Efter en kort utflykt till Norrstrands församling har du de sista 5 åren varit församlingsherde i Västerstrands församling. Jag är övertygad om att du med din erfarenhet som församlingsherde i Västerstrand är rätt person att fullgöra församlingsherdetjänsten här i domkyrkan. Du kommer till en mycket välskött församling med god ekonomi, duktiga och mycket kompetenta medarbetare och ett 20-tal förtroendevalda med kunskap och erfarenheter inom för kyrkan skilda områden. Du kommer således till ett ganska väl dukat bord. Jag har förstått att du som arbetsledare på ett effektivt sätt leder och stimulerar dina medarbetare även i den ibland gråa vardagen. Jag hoppas att du som församlingsherde i vår församling ger människor, om de så önskar, tid och rum att samtala om kraven och smärtan, sorgen, ilskan, längtan, kärleken, livet, men framförallt Gud. Avslutningsvis vill jag ge dig ett enda råd. Någon har sagt att den mest öppna kyrkan av alla kyrkor är ruinen. Johan, arbeta för att församlingens båda kyrkor är kyrkor utan höga murar som ger möjlighet för alla att se vad som finns där inne. Korset i centrum som påminner oss alla om att Guds kärlek är närvarande i vår verklighet och att den aldrig lämnar oss. Om du lyckas med detta så kommer utträdena att minska
och inträdena i vår församling att öka. Församlingsrådet vill med de här orden hälsa dig välkommen som en viktig medarbetare i vår församling och önskar dig lycka till i ditt mycket betydelsefulla arbete. Och som en uppmuntran och välkomstgåva kommer du att få en blomma senare i församlingshemmet. Lycka till! Tack så mycket. Ja, jag skulle också vilja lämna några ord på vägen och det tar jag från Ordspråksboken, kapitel 4, vers 23. Det är kung Salomon som säger till sin son som ska flytta hemifrån att vad du än gör i ditt liv så ska du värna om ditt hjärta. För från ditt hjärta utgår livet. Välkommen. Tack. Tack. Abbo och jag har valt ett bibelord från Apostlagärningarna. Det är de första kristna det handlar om, som bildade församling tillsammans. Apostlagärningarna 2, verserna 44-46. De troende fortsatte att samlas och hade allting gemensamt. De sålde allt de ägde och hade och delade ut åt alla efter var och ens behov. De höll samman och möttes varje dag i templet och i hemmen bröt de brödet och höll måltid med varandra i jublande, uppriktig glädje. Och det här tänker jag är att bygga församling och det är precis vad vi ska göra tillsammans. Vi ska bygga församling. Tack. Bekräfta nu inför denna församling ditt uppdrag. Sedan jag blivit mottagen som er församlingsherde betygar jag min vilja att utföra min tjänst efter den kraft och vishet som Gud ger. Bed för mig som jag ber för er. Och Gud som har kallat dig är trofast. Han ska vara med dig och leda dig genom sin heliga ande. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Amen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord. Bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i dig. Låt oss så komma inför Gud och be om förlåtelse för det i våra liv som blivit fel. Vi ber. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelse, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du är evige Gud, förbarma dig över oss. Jorden bland människor som Gud älskar. Vi ber dagens bön. Himmelens och jordens Gud, som vet hur bräckliga vi är, hjälp oss att hålla fast vid dig när vår tillit sviktar. Ge oss en tro som föder livsmod och hopp. Genom Jesus Kristus, vår Herre.
Amen. Jag läser inledningen till dagens gammaltestamentliga text. När Mose dog tog Josua över ledarskapet för Israels folk. Josua ledde folket till det förlovade landet och Jeriko blev den första stad man intog. Men innan det var dags att tåga mot Jeriko behövde man mer information. Och nu läser vi från Josuas andra kapitel, verserna 1-15. Från Shittim sände Josua, Nuns son, ut två män som spejare med uppdrag att se närmare på landet och på Jeriko. De gav sig iväg och kom till en sköka som hette Rahab, och så låg de över i hennes hus. Men när Jerikos kung fick reda på att israeliska män hade kommit om natten för att utforska landet, sände han bud till Rahab. Skicka ut männen som kom till ditt hus, de är här för att utforska landet. Kvinnan gömde de båda männen och svarade, visst kom de hit till mig, men jag vet inte varifrån de kom. När det blev mörkt och porten skulle stängas gick de ut, men jag vet inte vart de gick. Fort efter dem så hinner ni ifatt dem. I själva verket hade hon fört männen upp på taket och dolt dem under linhalmen hon hade utbredd där. Kungens män tog upp jakten i riktning mot Jordan och åt vadställena till. Och när förföljarna var ute så stängdes porten. Innan männen hade lagt sig att sova gick Rahab upp till dem på taket. Hon sa, jag vet att Herren har gett landet åt er. Skräck har fallit över oss och modet sviker alla som bor i landet. Vi har ju hört hur Herren lät Sävhavets vatten torka bort inför er när ni drog ut ur Egypten, och hur ni gjorde med de två amoreiska kungarna på andra sidan Jordan, Sihon och Og, som ni vigde åt förintelse. När vi fick höra det rann vårt mod bort och vi kände oss maktlösa inför er. Ty Herren, er Gud, är Gud uppe i himmelen och nere på jorden. Men nu har jag visat godhet mot er, så svär vid Herren att ni ska visa godhet mot min familj. Ge mig ett tecken på er trohet. Låt min far, min mor, mina bröder och systrar och alla deras anhöriga behålla livet och slippa dö. Männen svarade, vi borgar för er med våra liv, men du får inte förråda oss. När Herren ger oss landet ska vi visa dig godhet och trohet. Och så firade hon ner männen från fönstret med ett rep. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Då ska jag läsa ur det nya testamentet, en epistel från Hebreerbrevet. Hebreerbrevets författare uppmanar sina läsare att hålla fast i hoppet och löftena från Gud. Tron är grunden för detta hopp och författaren ger därför fler exempel på hur människor genom historien vågat gå i tro. Vi läser några av exemplen i just Hebreerbrevet, kapitel 11, vers 29 till och med 33. I tro tågade folket genom Röda havet som på torra landet, men när egyptierna försökte dränktes det. Genom tron föll Jerikos murar sedan man hade gått runt dem i 7 dagar. Genom tron undgick skökan Rahab att dödas tillsammans med dem som vägrade tro,
ty hon hade tagit emot spejarna som vänner. Vill jag säga mer? Tiden räcker inte till för att jag ska kunna berätta om Gideon och Barak, Simson och Jefta, om David och Samuel och om profeterna. Genom sin tro kunde de besegra kungariken, utöva rättfärdighet och få löftena uppfyllda. De kunde täppa till lejonens gap. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så läser vi dagens evangelium. Från Shittim sände Joshua, Nuns son, ut två män som spejade med uppdrag att se närmare på landet. Nej, det är just det. Det var inte uppstart. Här kommer den rätta, dagens evangelium. Jesus kom tillbaka till Kafarnaum och det blev känt att han var hemma. Det samlade så mycket folk att inte ens platsen utanför dörren räckte till längre, och han förkunnade orden för dem. Då kom de dit med en lam som bars av fyra män. Eftersom de inte kunde komma fram till Jesus i trängseln bröt de upp taket ovanför honom och firade ner bädden med den lame genom öppningen. När Jesus såg deras tro sa han till den lame: "Mitt barn, dina synder är förlåtna." Nu satt där några skriftlärda och de tänkte för sig själva: "Hur kan han tala så? Han härdar ju."
Vem kan förlåta synder utom Gud? Jesus förstod i sin ande vad de tänkte och sa till dem: hur kan ni tänka så i era hjärtan? Vilket är lättast, att säga till den lame: dina synder är förlåtna, eller att säga: stig upp, ta din bädd och gå? Men för att ni ska veta att människosonen har makt att förlåta synder här på jorden, säger jag dig, och nu talade han till den lame: stig upp, ta din bädd och gå hem. Och mannen steg upp, tog genast sin bädd och gick ut i allas åsyn, så att de häpnade och prisade Gud och sa: aldrig har vi sett något sånt. Så lyder Herrens ord. Lovad vare du, Kristus. För drygt 30 år sedan så skulle jag ut på min första praktik som prästkandidat. Jag var utsänd till Steneby pastorat i Dalsland. Och jag kan minnas fel, men jag tror att det var då som jag fick mitt första exemplar av kyrkohandboken. På insidan av den så hade biskop Bengt Wadensjö skrivit Fiden serva, som betyder ungefär tjäna tron. Jag kan ha varit ungefär 21 år gammal när jag fick kyrkohandboken med de där orden: tjäna tron. Och kanske har det inte med ålder att göra, utan med svårigheten av vad det innebär att tjäna tron. Det är lätt att på ett intellektuellt plan förstå innebörden. Men det är svårare att veta hur det landar i personen. Hur tjänar jag tron? Och jag vet, vi har pratat lite om det här, och jag vet att många präster delar den här känslan med mig av att känna sig otillräcklig när det gäller hur andlig man är i sin predikan. Och kanske är det så att det finns några medarbetare som funderar över hur de utövar kyrkans grundläggande uppdrag när de står på ungdomsbussen på Stora torget en fredagkväll.
När konfirmandgruppen mänskliga rättigheter besöker Auschwitz. Eller jobbar med vintervärme som under årets kallaste månader öppnar sina dörrar för de hemlösa. När den lame mannen firas ner genom taket den där dagen i Kafarnaum, så säger Jesus till honom: mitt barn, dina synder är dig förlåtna. De skriftlärda tänkte inte: vad fint av Jesus. Utan istället: hur kan han? Så Jesus säger istället till den lame: stig upp, ta din bädd och gå hem. Att göra en andlig tolkning av den här texten kan vara att se undret i det som sker. En lam man botas. Ett under har skett. Han kan gå igen. Men kanske finns det också andra sätt att se på texten som faktiskt visar tillbaka på vad Jesus själv säger i de enkla orden: ta din säng och gå. En tolkning som är minst lika andlig. Mannen som är lam ligger på sin brits hemma eller på gatan, det vet vi inte. Vi kan kanske gissa oss till att han är ensam eller lämnad. Kanske upplevs han som ett problem av dem som han eventuellt har i sin närhet. Så när Jesus säger till honom att ta sin säng och gå, så öppnar han vägen till ett nytt liv. Gemenskap, kärlek och delaktighet i det samhälle mannen levde i, det blir till en ny verklighet. Det är ett under. Och kanske är det så vi ska tänka när vi funderar på vårt uppdrag. När vi står i ungdomsbussen och den där onyktra ungdomen kommer fram och behöver hjälp. Eller den ifrågasättande personen som vill kritisera kyrkan. Eller när vi åker till Auschwitz med konfirmander och får se hur fruktansvärt ond världen kan vara. Och en konfirmand säger: det var det här jag kom hit för att finna. Tron på Gud. Mitt i allt ont. I allt ont föds tron att det finns något gott i denna värld. En godhet som har sitt ursprung i Gud. Eller kvinnan eller mannen som får en säng en natt på vintervärme när det är 15 minusgrader ute. En säng, smörgås, kaffe och gemenskap. Någon som visar dem kärlek. Trons kraft, den ger oss kraft och ork att finnas där för andra. Den ger oss också något i att dela med dessa andra.
När jag prästvigdes några år efter att jag hade fått min första kyrkohandbok och hunnit jobba lite, så förstod jag innebörden av den där orden. Att det är en del av kyrkans grundläggande uppdrag. Fidén serva, tjäna tron. Amen. Vi ska få resa oss upp och stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Låt oss be. Gud, du som leder oss efter din vilja och för oss på härlighetens väg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, kommer din väldiga kraft rakt in i våra liv. Bryt igenom våra försvar, vår misstänksamhet och vår förströddhet. Låt din ande verka fritt över världen så att väckelsen bryter fram och människor blir gripna av heligande och inspirerade för ditt rikes sak. Tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Låt kyrkan drivas av din andes kraft och glömma sina former och begränsningar för vad som är möjligt eller omöjligt. Du, Gud, kan riva alla hinder. Hjälp oss att gå i trons kraft. Lyhörda för din ande och brinnande i våra hjärtan. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Gud, i var och en av oss har du lagt rika gåvor. Långt utöver vad vi vågar tro. Och hoppas. Vi ber om nåden att få den tro som gör att vi vågar ta emot gåvorna och kraft att börja använda dem till egen och andras glädje. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och vi ber för världen och världens situationer. Idag lyfter vi särskilt fram situationen i Israel, Palestina och i Ukraina. Gud, kom med din ledning och hopp. Vi ber om fred och försoning. I gemenskap med kyrkorna i Borg och gemenskapen ber vi idag också särskilt för Växjö stift och biskop Fredrik Modéus. Och vi ber för Oxford stift i England, biskop Stephen Croft, Olivia Graham och biskop Gavin Collins och Alan Wilson. Vi ber att vår kyrkogemenskap ska vara en stark och god kraft i vår del av världen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Tuvalil och för Vera. Låt dem få växa i tro och välsigna och bevara dem och deras familjer. Och Gud, vi tackar för kärleken och gemenskapen mellan människor. Vi ber för dem som har ingått äktenskap, Mikael och Linn. Bevara dem i din nåd och kärlek. Och vi ber dig välsigna deras liv tillsammans. Och Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för Eva Birgitta Jönsson. I en ålder av 49 år, 11 månader och 17 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som styrker den svaga i tron och i livet. I Jesu namn. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor och gripa in i deras liv. Över hela jorden sker under då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är Fader och ser i honom din kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Vi tackar dig, du himmelens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Du ger oss dagligt bröd, hälsa och kraft. Av åkrarnas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin. Du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare som är Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er, gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Låt oss som delar detta bröd och denna bägare genom den heliga anden förenas till en enda kropp
Gör kyrkan till ett enhetens tecken så att världen kan tro. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Alla är nu välkomna fram att ta emot bröd och vin. Vi tar emot brödet i handen och doppar i kalken. Vill man ta emot en välsignelse lägger man sin hand över axel och får ta emot en välsignelse. Man kan tända ljus vid ljusbäran och det går också bra att sitta kvar i kyrkbänken. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevar oss till evigt liv. Amen. Och låt oss tacka och be. Och du som blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger, hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått, tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Halleluja, halleluja, halleluja. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visa er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid och fred. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
och låt oss gå i frid. I Jesu Kristi namn. Amen.